42,46. En lastbil med bredden 2,4 meter och höjden 3,41 meter ska köra genom en tunnel, som ni ser här nu då, som har en halvcirkelformad öppning och radien 3,6. Det betyder den högsta punkten här är 3,6. Så om jag är chaufför, så jag skulle sikta att jag går genom den högsta punkten. Så om den här är min lastbil som går igenom där. Så. Och det här är 1,2. Varför det? Därför att för att få den gå in, så jag måste sikta i mitten. Så jag måste halvera på något sätt. Okej, och det här är 4, 3,41. Så den här, som jag kallas nu för C. Det här är min hypotenusan. Om jag får 3,6, då går det att gå in. Får jag större än 3,6, det går inte att komma in. Därför det betyder att höjden är, behöver jag mindre höjd då, om man säger så. Så till exempel nu då har vi C upphöjt till 2 är lika med 1,2. Upphöjt till 2 är därmed 3,41 upphöjt till 2. Om jag tar roten ur av båda och sen räknar jag den med min miniräknare då, så har jag roten ur shift x upphöjt till 2 och sen parentes skulle jag skriva 1,2 upphöjt till 2 adderat med 3,41 upphöjt till 2 och sen parentes. Den som jag fick är 3,61, så alltså C är lika med 3,61 61 meter. Det betyder att för att gå in i den här tunneln, jag behöver 3,61 meter som är radie. Det vill säga att det går inte. Inte med lastbilen. Men frågan är, när går det då? Hur långt det ska vara lastbilen? Så om vi kopierar den så tar jag en exakt lika. Så här är vi. Så är vi 3,6 här fortfarande. Sen har vi exakt samma där. Om vi vill ha 3,6 där, det här är 3,6, det är också radien ju. Hur hög ska vara bilen, lastbilen? Om vi kallar den för X och här är 1,2. Så för att få in lastbilen, vi ska leta efter hur hög ska den vara. Så får vi X upphöjt till 2, addera med 1,2 upphöjt till 2 är lika med 3,6 upphöjt till 2. Så drar vi båda led med 1,2 upphöjt till 2. Upphöjt till 2. Så har vi X upphöjt till 2 är lika med 3,6 upphöjt till 2. Så drar vi med 1,2 upphöjt till 2. Där vi roten är till båda. Så har vi X är lika med shift roten ur, parentes, 3,6 upphöjt till 2. Subtraherar med 1,2 upphöjt till 2. Så får vi 3,40. 3,39 meter eller 3,40 meter. Så för att gå, den här lastbilen skulle gå in i tunneln med 3,6 radien. Den måste ha 3,4 meter höjd, inte 3,41. Så det finns två olika sätt att ni kan förklara varför det går inte med den här lastbilen som har 3,41 som höjd.